Välkomna tillbaka. Ja, kriget i Ukraina fortsätter och redan från början så har ju Ukraina lyckats stå för ett mycket hårdare motstånd än någon kunde förutse. Ryssland har förlorat tusentals soldater och blivit tvungna att retirera ur områden som var tänkta att tas över. På ett historiskt plan så går det faktiskt att se paralleller till Sovjetunionen när de angrep Finland 1939. I det som skulle bli starten av finska vinterkriget. Ja, men precis. Invasionen skulle gå snabbt men mötte hårdare motstånd än man räknat med. Det här ska vi tala mer om nu tillsammans med Malcolm Dixelius, Rysslandskännare och journalist, och Joakim Paasikivi som överstelöjtnant. Välkomna båda tack, två. Tack. Ja, börja med dig Joakim och det läget vi har nu i Ukraina. Mycket tuffare motstånd från Ukraina än väntat från många håll. Inte minst då från den ryska sidan kan man anta. Hur bedömer du läget för Ryssland just nu? De har inte lyckats göra någon utbrytning. De har inte lyckats med den stora offensiv som de sa att de skulle ha. Det går väldigt långsamt framåt runt Severodonetsk, alltså norra delen av Donbass. Och dåligt norr om det. Charkiv är de tillbaka trängda. Och det är i princip stillastående också i södra delen av Ukraina. Mm. Det går dåligt för dem. Mm. Men de har inte förlorat. Nej. Malcolm, vad säger du om nuläget? Ja, man undrar när Ryssland ska inse att det är så kritiskt så att de måste till förhandlingsbordet. Det är egentligen det jag tänker på mest när jag ser situationen. Ja. Hur väl har Putin lyckats dölja de här förlusterna för befolkningen? Ja, man har ju lyckats i efterhand omformulera allting som att nu handlar striden om Donbass och att vi ska stödja de rysktalande områdena. Och så. Och sen har man också försiktigt har vi sett i kommentarer i medierna börjat tala om att nu ska vi konsolidera det vi har uppnått. Det är mycket mindre tal om att invadera Odessa igen och så här. Så att det är på något sätt försiktigt så anpassar man sig till verkligheten. Mm. Och det vi har då är alltså ett krig där Ryssland anfaller ett grannland och försöker tillskansa sig så mycket som möjligt av det landet. Och då gör många, och inte minst ni då, paralleller till det som vi såg 1939 och sen på 40-talet, finska vinterkriget. Mm. Joakim, vad skulle du säga är de främsta parallellerna mellan de två krigen? Ja, att man hade en förberedd skuggregering, förmodligen med Medvedchuk i Ukraina och Otto Ville Kosinen i Finland. Och man trodde att man kunde marschera in och om inte bli mottagen som befriare så åtminstone så skulle då motståndaren Finland, Ukraina, lägga ner vapnen. Och så skulle man installera den här marionettregeringen och få en satellitstat. Misslyckades i båda fallen. Mm. Vad är det som är bakom det då? Alltså, finns det någonting felaktigt i självbilden hos Sovjet respektive Ryssland? Ja, det finns ju en rysk, ett klassisk rysk imperialism där man vill ha den eurasiatiska kontinenten. Det är väl den närmaste beskrivningen. Och Finland, ja, till Finska viken, Bottenhavet, Ukraina. Ja, naturliga delar av Ryssland ser man från Kreml. Mm. Vilka likheter ser du, Malcolm? Ja, alltså en annan likhet är ju att Putin har ju haft framgång fram till nu. Va? Och då växer självförtroendet. Och det var precis likadant för Stalin 39. Han hade tagit Baltikum. Han hade varit med tyskarna och delat Polen. Han trodde också att han var oövervinnerlig, så att säga. Men hade räknat totalt fel, dels på motståndet och dels på sin egen armés förmåga att kriga vintertid. Mm. Det var det som gjorde. Han fick fruktansvärt stora förluster. Mm. På grund av vädret, ja. Mm. Och ni hade ju båda släktingar. Alltså både du, Malcolm, och du, Joakim, har släktingar som stred för Finland i vinterkriget. Ja, farfar var chef för luftförsvaret i Helsingfors och pappa har ju berättat om, ja, det finns ju kända filmbilder, ja, där farfars far när han var president efter kriget tillsammans med Zhdanov som var chef för den ryska kontrollkommissionen, tydligen en mycket obehaglig typ enligt vad jag har förstått. Så att var chef för luftförsvaret för Helsingfors under vinterkriget och sen vid fronten under fortsättningskriget. Vad har de liksom berättat för dig? Vad har de gett dig för bild av den här tiden? Ja, det är min pappa som överlevde. Farfar dog 42 och farfars far dog 56, så jag har inte träffat dem. Men pappa berättade att det var ju spännande när bombningar i Helsingfors, för då slapp man skolan. Så att är man 12 så ser man det här på ett annat sätt. Men sen traumat att förlora sin far och ja, flytta hem då med en svensk mor och förlora alla rötterna. Ja, inte så himla roligt. Nej, men förstås.
Malcolm, berätta om. Ja, min familj var väldigt upptagen av det här med finska vinterkriget. På mormors sida så kommer familjen från Finland. Hon hade en kusin som stred i vinterkriget och det samlades pengar. Och min egen mamma, som man ser på bilden där längst till vänster, hon åkte över. Hon är så född 17, hon var då tidiga 20-åren. Var över långa perioder och arbetade på den familjens jordbruk, därför att männen var ute i strid. Och så kan jag säga att jag växte upp i tron att andra världskriget utspelade sig mellan Finland och Sovjetunionen, kan man säga. Det var liksom, det var den berättelse jag hade när jag var barn. Det var huvudfokuset där. Ja. Men hur har vinterkriget påverkat Finland, skulle ni säga? Vad har det gjort med Finland som land? Ja, jag tror möjligen Joakim vet mer om det, men det är ju uppenbarligen så att man vet att man var den enda del av det gamla sovjetiska eller det gamla ryska imperiet som inte blev ockuperad eller starkt påverkad efter kriget. Man hade ju den här speciella relationen som gjorde att man var väldigt försiktig i förhållande till Sovjetunionen, men man hade slagits och behållit sin självständighet. Och det var den stora grejen. Och där finns ju en väldigt stor likhet mellan det som händer mellan Ryssland och Ukraina idag. Just det, man behåller sin självständighet, men inte allt sitt territorium. Så här såg det ut då, vad Finland var tvungen att ge upp till slut vid ett fredsavtal. Berätta mer, vad ser vi här? En av orsakerna till kriget var just att ryssarna sa att finska gränsen låg för nära Sankt Petersburg. Att man var rädd för att finnarna skulle skjuta artilleri på Sankt Petersburg. Alltså att ett 3 miljoners land skulle anfalla Sovjetunionen. Men det var i alla fall orsaken. Och det är ju det här partiet där. Och sen under de hårda fredsförhandlingarna så var man tvungen att avträda mer. Sallafronten där det var hårda strider, och det som är pikant nu att här i Alakurti så finns det nu en rysk bas som de håller på att bygga upp. Så att hur Sovjet och sen Ryssland kan se sig hotade av sina väldigt små grannländer, och Ukraina är ett stort land men dock mindre än Ryssland, det är ju anmärkningsvärt varje gång. Vad tror du om ytterligare historiska paralleller då till Ukraina-kriget, att Ukraina kanske kommer för att känna sig tvungna att avstå en liten del av Donbass eller så för att till slut få ett slut på stridigheten? Alltså det är inte otroligt att Ukraina kommer att pressas till förhandlingsbordet, men i så fall kommer de att göra det, tror jag, av väst. Alltså från ukrainsk sida så ser inte jag att man skulle vilja ge upp något territorium. Och jag tror att det strategiska initiativet har gått över till Ukraina. Det går fortfarande lite framåt för Ryssland, men det kommer över tid att bli ukrainskt övertag, det tror jag. Och då är frågan, varför ska man ge bort någonting? Men vad kan man lära sig av det som hände i finska vinterkriget? Ja, alltså, för Ryssland har ju uppenbarligen inte lärt läxan. Man borde ha förstått, och jag fattar till denna dag inte vad det var för information som Putin ignorerade. Men han måste ha ignorerat information om den här motståndskraften. Men det andra är just förhandlingarna. Och det är verkligen de tankar som upptar mig mycket. Hur kommer de här förhandlingarna att gå till? Är det så att Ukraina har övertaget och Ryssland är så att säga på defensiven? Ja, då är det de som vill förhandla. Men vad har de då att förhandla med? Och det är då man kan tänka sig att Putin blir farlig på allvar, alltså farlig för hela omvärlden. Och en viktig lärdom också från båda de här är att det lönar sig att försvara sig. Och i synnerhet om man har en stark tro på sin egen förmåga och en hög stridsmoral, då går det bra. Jag vet inte vad CISO heter på ukrainska, men uppenbarligen har de det också. Verkligen visar upp. Man kan säga, om jag tillägger något jättekort. Det ligger en symbolik i att Finland igår annonserade sitt NATO-medlemskap på minnesdagen över de fallna i vinterkriget. Just det. Stort tack till er båda två för att ni kom hit och pratade om detta i Nyhetsmorgon.